VM närmar sig och på fredag får alltså Sverige och Finland chansen att känna varandra på pulsen i en landskamp. Hela 19 veckor om året ägnar vi åt det. Det som ni där hemma gör precis just nu. Att titta på TV är nämligen vår i särklass största fritidssysselsättning. Men varför är det så? Är vi så beroende? I USA finns det de som tycker att det har gått för långt. Och imorgon stänger 5 miljoner amerikaner av sin TV. Och har den sedan avstängd i en vecka. Det är organisationen Television Free America som genomför den här aktionen varje år. Tänk er det. En hel vecka utan TV. Det vore kanske inte så dumt. Fast inte just nu förstås. Ni får inte stänga av nu. För nu kommer ju Dokument inifrån.